Redan idag kan du fjärrstyra det mesta i hemmet från mobilen. Du kan låsa upp och larma av och släppa in hantverkaren från jobbet. Eller skruva upp värmen på väg hem från landstället. Och dammsugaren kan du också fjärrstyra. Testa själv! Vissa av de här sakerna kanske du redan gör, men det fina med fiber är att du kan göra allt på en gång med hela familjen samtidigt. Precis som ni vill. Det intelligenta köket ger dig inte automatiskt en Michelinstjärna, men det gör livet skönare. Kaffet är klart när du vaknar och du kan hålla koll på söndagssteken i mobilen. Du ser exakt när innertemperaturen är perfekt. Kolla själv! Ett smart tips är att koppla ihop familjens kalendrar på ett och samma ställe. Då får du full koll på massäcken, matchen och tandläkaren. Med fiber i gaminghörnan förlorar du aldrig på grund av dålig ping. Och i vardagsrummet kan du och hela familjen göra vad ni vill samtidigt. Var och en kan lägga sin egen tv-tablå med serierna och filmerna som ni älskar. Streama dem till tvn från datorn, mediaspelaren, spelkonsolen eller surfplattan. Allt på samma gång. Filmtime och fredagsmys i 4k. Rätt mysbelysning fixar du med mobilen. Precis som mycket annat i hemmet kan du koppla upp vågen, radion eller musikanläggningen. Du styr allt enkelt från en surfplatta. Precis som du kan släcka i hela huset och kolla att dörren är låst. Somna trådlöst och tryggt i ditt intelligenta hem. Och undrar du var katten håller hus? Kolla mobilen.